Dito po Elva, Lot E. Alicaman. So, dito po E. Alicaman. 2X sa pwede po, sa Dramed, 8X sa Dramed, Shufira. Ibat in taong ni 4 anvenda minirek na rin. Man we prove barat in taong anvenda minirek na rin. Om yag kan kang kwe, before ka offers do. Anja simetri linya, linyan sa kohon, sarwi pico formal first adel, sarwi x alikama negative p dividar med 2. So, vår p här, det är ett intervju n. Vi måste omvandla den först. Så har vi 2x upphöjt till 2, så tar vi 8x, så tar vi 24, är lika med 0. Vi behöver 0 ställe också senare. Så har vi, dividerar vi alla termer med 2, så får vi 2, nej. Ursäkta. X upphöjt till 2, så tar vi 4x. Sätter det här med 12 är lika med 0. Nu kan jag hitta symmetrilinjen. Vi har x är lika med negativ pi. Så har vi negativ 4 som är pi. Negativ, negativ 4. Vi är där med 2. Så får jag 2. Så symmetrilinjen är x är lika med negativ, är positiv 2. Så titta på b. Ser b. Har kurvan en maximi eller minimipunkt? Nu måste ni titta på A. Det här är positiv. Så det betyder, det ser ut så här. Så får vi en minimipunkt. Så titta på C-fråga. Ange vändpunktens koordinater, det betyder den punkten. Den punkten, vi vet redan vad det är x, vi ska bara leta efter y, så har vi y är lika med 2 multiplicerar med, det här är x på är 2, så har vi 2 upphöjt till 2, så tar det här med 8 multiplicerar med 2, så tar det med 24, så får vi, den här är 4, 8, så tar det med 16, så tar det här med 24. Så har vi negativ 24, 32. Negativ 32. Så har vi koordinater behöver dem. Så har vi 2 och negativ 32. Var sker grafen x-axel? Det betyder när y är lika med 0. Det är fråga. Så ska vi titta på. Vad blir det? D är det. Betyder att den här grafen till exempel, alla punkter i x-axeln är y är lika med 0. Så det betyder y är lika med 0. Det vill säga, ska vi titta på 0 ställe. Okej? Okay? Vi har gjort det här redan, så tar vi en gång till dem. Så har vi pk-formel, x är lika med negativ, negativ 4, dividerar med 2, plus minus. Ruten ur. Ni kan också faktorisera naturligtvis. Har vi negativ 4 dividerat med 2 i kvadrat subtraherar med negativ 12. Har vi x är lika med 2 plus minus ruten ur. Det här är 4, alltså 2. 4 dividerat med 2 är 2 med negativ, så negativ 2 och upphöjt till 2 är positiv 4 också. Plus 12, det har vi 16. Så x är lika med 2 plus negativ 4. Så det första, att den sker, x-axeln är x är lika med, x av 1 säger vi, 2 är där med 4, det är 6. Så x av 1 säger vi där, 6. X av 2. X av 2 är 2. Så tar vi 4. Eller kan man negativ 2. Det är negativ 2. De frågade en var. Det betyder de vill ha koordinater. Så har vi 6 och 0. Det första. Och den andra är negativ 2 och 0.
Ska vi titta på... Vi är där nu. Var skär grafen y-axeln? Det vill säga x är lika med 0. Kan du använda y är lika med 2 multiplicerar med 0 upphöjt till 2, subtraherar med 8 multiplicerar med 0, subtraherar med 24. Det ser ni redan. Så y är lika med 24, negativ 24. Och också var, så det ska vara koordinat också, så har vi 0 och negativ 24. Jag ska vara förtydliga här. När de pratar om nollställe, det räcker att skriva på det här sättet. Om frågan är vad har funktionen för nollställe? Så det räcker att skriva på det här sättet. Men om de frågar om var, ni måste skriva på det här sättet. Om frågan är vad heter den då? Vilket värde skär grafen i axeln? Så det räcker att skriva på det här sättet. Men om de pratar igen om var, då måste ni använda det här. Till exempel, lägsta värde. Det här är svaret. Men skriv koordinaten till exempel, eller var är det lägsta som måste, var är det lägsta punkten som måste ni skriva på det sättet. Vi skulle kontrollera genom att använda grafen. Vi ska visa det också. Okej, ska vi komma ihåg de siffror som, eller svar som vi fick? X är lika med 2, 2 och negativ 32 och 6 och negativ 2 med nollor då. Och sen 0 och 24. Hoppas att vi får det också. Får min skärm här. Där har jag skrivit redan 2x upphöjt till 2, subtraherar med 8x, subtraherar med 24 och sen draw. Jag har gjort det riktigt nu så att ni ser det också. Okay. Ska vi titta på första frågan då. Symmetrilinjen hittar vi där. Vi kan svara på B redan direkt, så har vi minimipunkt. A och C svarar vi tillsammans. Så om vi G-sol, så tar vi minimipunkt då. Det betyder att x är lika med 2 är symmetrilinjen. Det har vi sett redan. Och sen y är lika med negativ 32, så har du 2 negativ 32 som minimipunkt. Sen nu skulle vi titta på nollställena. Var ligger de? Root säger vi. Alltså f1 root, så har du negativ 2, 0 och 6 och 0. Där har vi gjort också. Och sen skulle vi leta efter det också, den här där grafen skär y-axeln, så har vi g-sol och sen intersection, f5 igen, i sct heter den. Hoppas jag att vi får g-sol intersection. Nej, jag får inte det. Det ska vara här. Vad har hänt? Ska jag kolla en gång till? Nu förstår jag varför jag får inte det. Det ska inte vara intersection. Du måste ha två grafer för att ha intersection, men y-intercept ska det vara. F4 ska det vara y-intercept. Där. 0 och negativ 24 som vi har gjort innan. Ska vi se om vi har gjort igen och där. 0 och negativ 24.